Körschemat ska följas och då är det höjdpunkter från Tele 2 den här söndagen 23 april när Hammarby som sagt kom ut som ett nytt lag i den andra. Vi har inga höjdpunkter från den första för det hände ingenting av intresse där. Men full fart på Hamad, Padibba, Smarason, Sävarsson och här Padibba då med den här möjligheten. Tommy Naurin räddar. Steintorsson tappar bollen och så är det Padibba igen som drar till. Ja, jag säger två chanser men det är 4-5 starka möjligheter för Padibba i matchen. Den här matchen ska Hammarby vinna med 3-0. De kraven ska man kunna ställa när de skapar så bra målchanser. Tommy Naurin som sagt bra. Sävarsson då till. Och det är Naurin som får ut handen där och lyckas rädda den här gången. Sävarsson igen. Den här chansen. Han ska ta emot den med väntan och lägga bollen till rätta. Och då tar det alldeles för lång tid för Padibba. Han hittar inte rätt den gången här. Vi ser att det är bara grönt och vitt framåt här i den andra halvleken. Padibba igen, skott över. Här gör han riktigt bra. Det är Björkander som kommer lite fel den där gången. Och Padibba får vänta på mål.